Kvällen kommer att gå så här. Det kommer vara jättefint. Men vi ska gå tillbaka efter vi har ätit upp halva Seoul. Go! Jag vet inte hur man vloggar, hur gör man? Det är så mycket folk här, jag känner mig pinsam. Jag kan bli youtuber, jag kan bara i vloggen. Idag ska jag göra en massa dyra saker i typ 4 timmar, sen är min dag över. Vadå, det var sanningen. Men idag har vi faktiskt vaknat klockan 12. Och halv 12.
household. Och sen så ska vi vara ute ett tag längre. Vi ska ute länge tycker jag. Jag har fortfarande ont i huvudet. Och nu har jag ont i min arm för den här kameran väger mycket mer. Det går inte bra. Varför suger du? Det smakar likadant hela runt. Gör den? Ja, tyvärr. Nej. Gör den inte? Nej. Och jag skojar. Jag smakar likadant. I was fooled. Problems when you're tall and your shirt pants are short. Sent.